Du syns är det gøy? Syns du det är gøy att vara på juleverksted? Här snickrar jag och lagar forskjellige ting. Och Nicolini syns det är så spännande. Sen är bål och... Hör du laga? Det var juletre. Det är så bra. Den här är några andra små nissar som snickrar. Och Nilius fanns inte här. Filma. Sen har han lagat en liten dekoration. Har du lagat någon Nicolina? Vad du ska laga? Nicolina, kom så kom, herlighet. Har dere sett en sånn stilig boble før? Det er nesten som jeg må skru ta litt lys. Med nisse. Hva synes du, Nicolina? Hva er det for byen da?